Snigel. Snigel. Kom fram då, Snigel. Kom då. Ja, kom då, Snigel. Ja, det var jag och Snigel. Men vi lekte karajömma. Snigel, han försvann. Jag vet inte riktigt vart Snigel tog vägen. Men jag tror att... Aj! Nej! Sluta bit mig i foten, Snigel! Snigel slog mig med en dildo. Det gjorde jätteont. Sen fällde mig så jag föll på alla fyra. Och Snigel, han stoppade in dildon där bak. Det gjorde jätteont. Aj, Snigel! Aj, Snigel! Nej, Snigel! Jag vill inte mer, Snigel! Det är inte roligt längre, Snigel! Snigel blev jättearg på mig och sa att jag inte förstod vad bandage sex var för någonting.